det här är pappa Monica då, va? Mm. Och det här är mamma Monica. Ja. Det är mamma Sören. Mamma Sören och pappa Monica. Ja. Och de andra två är inte med oss längre. Nej. Du vänder dem och kollar. Hon berättar ju den här grejen. De andra grejerna har fått från Titti. Vad är din relation till lås? Ja. Det är inte så många som vet om det, men du har du låsman i? Ja. Alltså jag hörde talas om det var någon gång, nu var ute och påtade så här, och så gick du in och hämtade någon häcksax eller något i garaget. Vad det kan ta 35 sekunder någonting, och precis då vänder sig om det här, då har han låst dörren. Du skjuter inte det, att man liksom inte, alltså man skulle vara livrad så här, jag är här, jag hämtar häcksaxen. Och han skulle vara så här, men... Du frågar aldrig. Nej. Är det någon här? Nej. Du bara säger, vad i helvete? Låsa, låsa, låsa. Det ser man, han har båt. Han har sån här båt. Knyta den här tröjan. Det är bara båtfolk som gör så. Fast det är varmt inne. Han skiter i det. Han får sig för. Ja, ah, har du båten? Ja, det har jag. Du svettas mycket, är du sjuk så? Nej, det är tröjan här. Den tar jag inte av er. Du sover med den? Ja, jag sover med den. Men det var singel, sover du med den också då? Och du var på fest, du trött så? Nej, det kan komma in någon och fråga. Det är lite naken. Det ser ut som att du har en båt. Så pittar du till och så. Kommer masten igång? Ja. Jag vill bara se om var det mamma Sören? Ja. Du, den skrattar du på den med masken. Ser jag har ett spektra från 0, eller ja, inte 0, men kanske du är 14, hörde jag. 14 till 99. Ja. Nej, alltså jag menar det. Jag menar det att du är innanför det spannet. Men din familj har sig i mig en gång. Hade Sören varit i den situationen hade man sagt att jag låser in mig! låsa. Lägg. Du, är det här din man? Nej. Han rörde dig precis. Jo, jag menar bara efter, för du är hennes man. Va? Men du har samma frisyr som han, så är det er son då? Ja, du förklarar hon skämtet för henne. Vad fan är det här? Jag spelar ut pyttelite, men det är en annan... Håll käften. Vad är det för hårskatt? Spänner ut lite. Där jag sitter är det ingen som spänner ut. Du är tjock. Du har bukfett.